Oavsett vad ni säger så kommer jag ha cigarett. Hör ni det? Jag säger att jag beträder inte rökfria miljöer. Därför jag slutar gå på restaurang. Jag går direkt till systemet och sätter mig i park. Det går fortare, det är enklare, det är billigare. Men jag vet inte tusan hur... Den här teatern är ju... Ja, den är ju fin, men den är ju inte... Den är ju inte störst. Vad sa du? Du säger inte åt mig vad jag ska säga. Köp biljetter på skalatjakten.se. Är du nöjd nu?